finns inte. Alltså det är så mycket glass. Det här är fördelen med att ha en bror och en pappa som jobbar på GB Glass. Alltså. What? Kalla mig glassbäcknaren. Vi har maxat hela frysen med glass. Dum det är ju. Ja, och det där är bröd. Fett mycket glass. Det är fan första gången jag går utan jacka i år. Ja. Det är första gången jag går utan jacka i år. Mm. Nej. Fett skönt. Flen levererar. It's in the eyes. Han är helt fokuserad. Aj! Vad gör jag här doken, bro? Nej, jag kör inte Street Fighter, bro. Get fucked up, bro. Hej hörni och välkomna till en ny vlogg. Jag är hemma i Flen. Jag gillar att jag kallar det hemma i Flen för att det kommer alltid vara mitt hem. Där jag är ifrån. Mina föräldrar bor i Flen och mina syskon. Så för mig är det en sån himla stor lyxgrej att få kunna lämna storstan. Åka hem till Flen och bara få vara liksom. Det är någonting fint och speciellt med att kunna få åka tillbaka till dit man är uppvuxen och man liksom känner sig som hemma. Jag flyttade hemifrån från Flen när jag var 19, så jag var ganska ung, till Stockholm. Och har bott där. Ja, jag har ju flyttat hem ett x antal gånger, för att låta oss vara ärliga. Det är fan inte så jävla lätt att axlas med vuxenlivet liksom. Men jag har alltid känt att Stockholm inte riktigt är mitt hem, utan det är något typ av pitstop som jag gör i livet. Och sen att kunna få åka hem till Flen, till liksom, så här, vägarna man känner igen och folket man känner igen. Och jag är en väldigt nostalgisk person. Det gör någonting lite extra med mig att bara få kunna göra den grejen. Och sen är det också så många gånger att varje gång jag är hemma i Flen så känns det som att jag får en möjlighet till att kunna connecta med mitt inre på ett annat sätt. Jag går mer inåt i mig själv och det känns som att jag tar liksom en paus från hela surret som har med Stockholm att göra. Det känns också som att jag får liksom en möjlighet till att checka mig själv. Kolla hur måendet är. För mig i Stockholm så är det väldigt enkelt att distrahera sig. Det är både det ena och det andra man gör. Springer runt och är på 13 000 olika ställen och träffar massa människor och det är himla mycket intryck, och det känns som att jag liksom inte bara kommer till ro för att bara så här, hur mår jag? Och när jag då är här hemma i Flen så det känns som att det är mycket som kommer upp till ytan, både på gott och ont.
Och det är så himla viktigt att ta sådana stunder för sig själv. Just för att det här maskineriet ska kunna orka och fortsätta liksom leva i storstadssurret. Och jag inser ju mer och mer för liksom ju äldre jag blir att jag är verkligen en småstadstjeja. Jag kan inte säga att jag trivs till 110% med att bo i liksom en storstad där allt bara är stort. Jag tycker det är supermysigt att tillhöra ett litet community där alla känner alla och alla hälsar på alla. Och liksom, ja men det är någonting extra med det, tycker jag. Så. Jag har känt liksom att vintern har varit lång. Den har varit lång, men att nu få sitta här och känna hur solen bara värmer ens panna. Då känns det väldigt skönt att veta att så här, nu har vi tagit oss igenom det. Även om vintern har sina otroligt fina sidor också, så känns det som att vi är många som känner att det kan bli tungt. Liksom. Allt saktas ner, det är mörkt, det är kallt. Man kan liksom inte distrahera sig på samma sätt. Och jag kan tycka att det är faktiskt nyttigt. Trots att det är jobbigt så är det nyttigt om man är öppen för det. Och jag är ju verkligen en person som tycker det är svinviktigt att kolla sitt mående. Och verkligen trycker på det för alla runt omkring mig. Att kolla sitt mående är lika viktigt som att springa till vårdcentralen när du har en skada eller whatever liksom. Och att känna inte är så farligt. Det är många som är väldigt rädda för att känna, för att det är väldigt jobbigt. Och ofta så handlar det ju om att man inte riktigt vet hur man ska hantera sina känslor eller förstår sina känslor. Jag tycker det är så trevligt. Jag blir liksom inte ens självmedveten när jag är här hemma. Att jag håller upp en kamera och pratar med mig själv. Det är liksom, jag känner mig så trygg. Men ja, tillbaks till att det är viktigt att kolla sitt mående. Det är säkert någonting jag kommer lyfta många gånger på den här kanalen. För att jag vill ju att alla ska må bra. Och kan man på något sätt bidra till en nyttig tanke eller sålla ett nyttigt frö hos någon, så är det bara bra. Jag tänker vara här i några dagar till och bara vara med min familj, träffa gamla barndomskompisar och liksom bara vara Hanni. Det låter kanske superlöjligt för några utav er där ute, men för er som fattar grejen så det är verkligen en lyxvara och det är någonting jag tar vara på, verkligen. Ja, det är klart att min kamera dog. Men det jag sa var att jag kommer fortsätta njuta av den här utsikten och kanske sitta och meditera lite. Eller sitta i tystnad och bara njuta av att solen bara blässar mig idag. Nej, det här, mina vänner, det är livet.